historia. Vi ska ta Skövdes första stora riktiga popstjärnor. Från 1968 när de vann Sveriges Radios popbandstävling. Lång Jans från Skövde. Två är här ikväll. Här är Per. Och hans brorsa Jan, bröderna Stjärnman. De var bäst i Sverige 1968. Nu ska vi köra lite blues och den är så fin på dansen. Ja, ja. Per Stjärnman, vi tackar Jan Stjärnman.